Vi måste rädda henne genast. Fixa smurfen, du och smutten kommer med mig. Ni andra stannar här tillsammans och vaktar tidskristallerna. Va? Frun, här har ju ingen vuxit på 50 år. Vad är det för dumma frön förresten? De kommer aldrig att växa. Jag fick en splendid idé. Jag råkar ha en kusin i Gallien. Jag bor i en liten by som var. Hörrni gröngörlingar, vi får nog sova under stjärnorna i natt. Och mitt namn är Skeletor. Ingen vidare vacker syn. Jag åker nu och det är ovisst när ni får se mig igen. Därför. Du, varför köper vi alla flingorna? Strax åtalad för mord. Ja, Gadget. Chefen. Vi fick just ny information. Kapten Finn kommer att rädda mig. Det kommer han, för jag är hans starka högra händer. Ja, det är synd att inte småfolket verkligen finns för att skydda guldet. Nej, Dennis. Ingen får pröva den här. Men jag ska visa hur den fungerar. När man har spänt fast sig i stolen så sätts maskinen igång och... Menar du så här? Nej! Ställ av! Okej, pappa. Stoppa maskinen! Jag mår illa! Du förstör allt du tar i, Megatron. Det är därför att allt jag vidrör mättar min hunger. Min enorma makthunger. Men nu ska jag göra slut på din hunger. Nära, Fry. Men nära skjuter ingen har. Du kan inte stoppa mig. Jag testar energikuberna. De fungerar. Men det visste du inte. För du har aldrig testat dem. Det är det här som vi har väntat på. Jag kontaktar Prime. Och eftersom jag är minst har jag störst chans att ta mig igenom. Jag ska lägga bomben rakt under näsan på dem. Är det bara att kliva på här eller måste man ha en inbjudan först? Du är inte bara en Megatron. Titta här åt. Och nu när dina före detta slavar inte är i vägen längre kan vi anfalla. Det är inte slavar du har att göra med den här gången. Hejsan Gotham! Jag åker tillbaka till stan! Nej då, dina gamla ögon bedrar dig inte, Brucey. Trots allt, du känner mig bäst av alla. Del, Bruce. Det är bara en gammal vän som har kommit för att säga hejsan. Hahaha!